Inga händer emellan, grabbar, tjejer. Får vi se vad som händer då? Tror ni kommer börja brumma när som helst, eller? Det blir det. Det är glaset. Det är motor. Vad stör du nu? Tror ni kommer börja köra iväg här? Okej, vi måste göra så här. Vi måste starta igång det faktiskt. Titta. Ni ser den här kolven skapar rörelse nere i hjulet här. Sen kan man ju, ja, kanske låt säga att man här, det här var motor i en bil. Så man kopplar på hjul här så åker man framåt. Men då är det så här, det här är en Stirlingmotor. Och alltså, historien bakom en Stirlingmotor, det är inte min uppgift att beskriva för er. Det finns säkert en väldigt enkel sådan. Han hette nog Stirling som uppfann den, kan jag tänka mig. Jag vet inte, men låt det, vi lämnar det ämnet. Det här är för, hur som helst. En maskin som går på vad då, tror jag? Värmeenergi. Mm. Den går på värmeenergi, eller termisk energi som heter. På fysiskt. Och hur tror ni värmen, vad som gör, alltså, vad som händer när värmen kommer in, eller skapas när värmen från den här tabletten här? Hur gör den för att få det här hjulet och motorn att fungera? Har ni någon aning? Vad tror ni? Nej. Eller, ska vi börja med här då, så får vi nummer två där sen. Värmen får luften som är i den här och det expanderar. Okej, ja. Och så ska den andra åka dit och sen så måste den åka bort. Ja. Och så får den här på. Ja, vad tror du? Ja, ja, det är faktiskt en form av gas. Alltså, det är syre här i. Det är en gas. Vi använder ju en form av gas. Så att, vad som händer här är helt enkelt att den varma luften och den kalla luften helt enkelt växelverkar i. Man värmer upp den varma luften. Den varma luften den expanderar ju. Eller den stiger ju. Och då går den runt här helt enkelt i. Den varma och kalla luften går runt. För den kalla luften tvingar runt den. Den varma luften tvingar runt den kalla. Och sen så går det så där en cirkel kan man kalla det för. Bara går runt. Och Stirlingmotorer, det främsta användningsområdet, det som jag kan komma på nu, det är faktiskt ubåtar. Och när man fördel med Stirlingmotorn, det är att den är tyst. Nu hör jag egentligen här låter, ja, men de här jätteavancerade Stirlingmotorerna som finns på andra platser, låt säga då, i ubåtar, framförallt i svenska ubåtar, de är väldigt tysta då. Och då, ja, det behövs ju en ubåt. För fördelen med eller det som man gör med en ubåt är att man smyger på sina fiender, va? Och då behöver man ju en tyst motor. Så det är en väldigt avancerad teknik som finns i Sverige. Och de här använder man i ubåtar. Precis. Det är därför Sverige är en av de bästa ubåtstillverkarna i världen. Bara för att vi använder sådana här motorer. Och vi är därmed en av de bästa i världen. Kanske till och med den.